Tack för den introduktionen. Märta Levander-Sky heter jag som sagt och vi är här och presenterar bolaget och med anledning av den företrädesemission som vi precis nu genomför som har täckning fram till 19 juni. Så jag ska berätta lite om Gasporox också och även om vårt dotterbolag GPX Medical och då har jag med mig teknisk chef som kommer dra det. Gasporox är ett bolag i Lund. Vi har ett dotterbolag som heter GPX Medical. Det här jobbar, Gasporox jobbar med förpackningar och det är den här sortens förpackningar. Jag tog till och med mig så att ni ska förstå. Lund är ju ett välkänt förpackningsstad. Men det som är intressant är ju då kvaliteten på förpackningar idag och den hållbarhet som det är. Och det är det vi jobbar med. GPX Medical däremot är ett bolag med, inom medicinsk diagnostik. Så två helt skilda affärsområden. Men en gemensam laserplattform. Men vi börjar med att berätta om Gasporox här och jag säger att vi jobbar med förpackningar och kvalitetskontroll. Och då är det så att de här sortens förpackningar är packade i något som kallas skyddande atmosfär. Det innebär att man har en viss gas i förpackningarna. Det kan vara typiskt koldioxid, det är syrgas och det är även kvävgas. Och genom att ha de här i en specifik blandning, typiskt lågsyre, lite koldioxid etc. så får man en lång hållbarhet. Vi kan köpa färska varor under en lång period. Idag är vi vana vid det. Vi har skuren sallad, vi köper våra färdiggjorda hamburgare etc. Det här finns även både inom dryck och inom läkemedel. Det som är kritiskt då för att ha den här långa hållbarheten det är då att man har rätt gas. Mix i förpackningarna. Annars har man inte rätt hållbarhet. Det tror jag många kanske har märkt när de köper att det inte alltid uppfylls. Det är också viktigt att förpackningen är gastät. När man trycker på den att den håller den här gasen under förbrukningsperioden och hållbarhetsperioden. För att man ska kunna säga att ja, den här håller i 3 veckor. Och det är 2 kritiska parametrar och det är de 2 som vi kvalitetskontrollerar. Den här tekniken att packa med skyddande atmosfär är inte ny utan är idag standard. Det är över 200 miljarder förpackningen årligen som packas med den här metoden. Så när vi går i affärer etc. så mäter vi det här hela tiden. Men hur packas då de här? Jo, det är ju fabriker som packar de här sortens livsmedel och läkemedel och även dryck med många olika stationer. Det finns över 100 000 sådana här fabrikslinjer som packar med sån här skyddande atmosfär. Och det är en växande segment, 2-7% beroende på segment. Hur gör man då automatiserad kontroll? Den här kvalitetstesten som sker vid de här fabrikerna. Och det är så det går till idag. Det är alltså, man väger den. Är det rätt mängd sallad? Är det rätt mängd hamburgare? Man har mycket kamerainspektion, ser att de ligger rätt, att det inte har kommit in något särskilt, etiketter ligger korrekt. Man har röntgen eller metalldetektorer för att kolla att det inte ligger några metallspån eller glas i kycklingar etc. Och man kontrollerar också gasen, för det är den som ger hållbarheten. Men den sker manuellt. Den kan man idag inte göra automatiskt om man inte använder Gasporox-metod. Manuella tester. Mycket kassation, mycket svinn som man pratar om idag. Att vi försöker minska svinnet. Men även i fabrikerna sker mycket svinn. Man testar, man slänger, man har operatörer, manuella arbete som testar det här. Ger väldigt mycket kostnader och miljöpåverkan. Så behovet för att få en automatisk, icke-förstörande mätning är enormt. Och det är där Gasporox kommer in och erbjuder detta. Så idag så testar man då gasen genom att sticka hål på de här förpackningarna. Man suger ut gasen, man har sönder dem, man får slänga dem, man får packa om det. Man kan också testa att de är gastäta genom att göra vattenprover. Se att förpackningen håller tätt. Men det Gasporox erbjuder det är att vi med hjälp av vår laser kan lysa genom förpackningen. Och genom att lysa genom förpackningen så kan vi säga syrgas okej, koldioxid okej. Och vi kan nu också säga den är tät och det här är något lite nytt för oss. Så genom vår laserteknik så kan vi både säkerställa att det är rätt gas och att förpackningen är gastät. Vad är då vår produkt? Jo, vår produkt är en lasersensor eller en analysator som vi säljer
till maskinbyggare. Den här byggs in via en komponentleverantör. Och den byggs in till ett inspektionssystem. Alltså ett sånt här automatiserat system, precis som de hade för röntgen och våg etc. Och den säljs senare till fabriker. Det fina i kråksången är att vi har en produkt, vi har en sorts sensor som vi kan använda till många, många olika sorters applikationer, säger vi. Alltså många olika sorters förpackningstyper. Det är både olika kött och sallad och dryck och läkemedel etc. Så med samma produkt så når vi många olika sorters segment. Alla de här olika sorters krav vad gäller vilken gas som man ska mäta, vilken nivå etc. Och då sa jag att vi säljer vår sensor till en maskinbyggare, en inspektionsbyggare, som säljer till fabriken. De säljer inte till en fabrik, utan de säljer ju till många fabriker. Så vi har en kund, men vi når brett. Och i och med att vi har samma produkt till olika applikationer, olika förpackningssegment, så kan vi då nå många olika marknader. Det kan vara kött, det kan vara skinka och dryck. Och läkemedel. Så genom samma produkt att sälja den till olika maskinbyggare så når vi väldigt brett. Så vi säger att med ett antal strategiska integratörer når vi en stor global marknad. Och det är en fördel i att som ett mindre bolag kunna ha en handfull nyckelkunder. Så vi har en särskild försäljningsstrategi. Vi har ett mål att ha 10-20 avtalskunder. Det här är kompletterande segment. Ledande aktörer inom olika branscher. Och att bygga långsiktiga relationer med unika lösningar. Och på så sätt binder vi in kunden också och ger både löpande intäkter både i after sale och service och även i hårdvaruleverans. Vart är vi då idag? Idag är vi marknadsetablerade inom läkemedel där vi volymslevererar. Och vi arbetar med ett flertal aktörer inom både livsmedel och utvärderar just nu olika parter inom dryck. Så vi rör oss mot vårt mål. Vi har en försäljningsprocess där vi går igenom olika steg. Där vi jobbar i kundprojekt, integreringsprojekt för att få upp dessa avtal. Och vi tar betalt längs vägens gång. Och vi befinner oss då med ett antal aktörer i denna process. En utmaning kan vara då att man inte alltid ser vårt varumärke. Och vi jobbar då alltid på att också tydliggöra vår teknik för den här marknaden och vårt varumärke. Och då erbjuder vi även ett mätsystem. Och jag uppmanar er att besöka vår monter och känna och klämma just på ett sånt här mätsystem. Vår tekniska chef Mikael Sebesta är bäst på att demonstrera denna och visa hur vi kan kontrollera den här sortens förpackningar. Vi erbjuder då ett sätt att ett komplett system, inte bara sensorer utan där man kan mäta. Och det här är ett tillägg till sensorer för integrering. Syftet är varumärkesbyggande och teknikförtroende. Men är också en produkt. Den här säljer vi då direkt till fabriker och även en hel del laboratorier. Vi har i år, ett stort milstolpe för oss, gått in i ett partnerskap med en stor aktör som heter Witt, Witt Gasteknik. Det är en tysk aktör som är stor inom den här skyddande atmosfärsmiljön, Modified Atmosphere Packaging, MAP som man kallar det på engelska. Och vi har då valt att med vårt GPX 1500, det här systemet, lanserade genom den här redan välkända aktören som går sprider det då brett. De döper den till Oxybeam, men det står där Powered by Gasporox. Den lanserades i år på Anoga-mässan. Så vart är vi idag? Vi grundades 2016 av en forskargrupp på Lunds universitet och jag själv kommer från den forskargruppen. 2011 började man kommersialisera och började en verksamhet. Då investerade vår största ägare, Norsk Elektrooptik, i oss. De är också vår teknikpartner. 2016 så skaffade vi en förpackningspartner, OR-Karton, välkänt bolag i Lund. Och vi har då gått genom vissa kommersialisering, marknadsetablering. 2016 listades vi på Nasdaq First North. Och bildade också ett dotterbolag, GPX Medical, som ni kommer att föra mer om. Och vi fick vårt första sånt här OEM-avtal som vi idag volymslevererar. Och vi har sedan dess byggt upp ytterligare fler kundrelationer, egen produktion och serietillverkning. I år fick vi detta vitt partnerskap. Jag ville gå igenom lite mål som vi har haft de senaste 2 åren och vad vi har uppnått. För det första var det ett mål att vi skulle notera oss. Och vi blev 5 gånger övertecknade. Det andra, vi skulle få långsiktiga OEM-avtal, sådana här komponentavtal. Idag volymslevererar vi till läkemedelssektorn. Vi skulle ha en in-house-produktion. Vi har idag en skalbar produktion.
Vi skulle öka försäljningen. Vi har dubblat omsättningen de senaste åren. Och förra året kom vi över 5 miljoner. Vi skulle ha nya tillämpningar, nya sorters förpackningar. Vi sa att vi skulle göra 4 kundprojekt i den här modellen som vi presenterade 2017. Vi genomförde 6. Vi skulle utvärdera läcktestning. Det var det här jag pratade om med gas. Idag har vi tagit fram en läcksensor och jobbar med 3 aktörer i det här, varav Orkarton är en. Vi skulle färdigställa den här GPX 1000-systemet som vi hade. Och vi har idag lanserat uppföljande modell och har etablerat ett samarbete med denna stora, välkända, globala aktör. Så att jag skulle beskriva Gasporox som att vi följer uppsatt plan och vi når de mål som vi sätter upp. Vi har 3 starka, eller vi har 2 starka huvudägare. Norsk Elektrooptik, som jag redan har nämnt, som också är vår teknikpartner. Vi har Orkarton i Lund och jag som 3:e största ägare. Och det här skulle jag också säga är nöjda ägare. De har då satsat ytterligare. Norsk Elektrooptik, NIO som vi ofta kallar, har startat en filial i Lund. De äger GPX Medical till 40% och de avser vidare finansiera GPX Medical. Orkarton jobbar vi tätt med i ett läcktestningsprojekt. Så det här är långsiktiga. De är nöjda med utvecklingen av bolaget och går in fullt ut nu vid denna företrädesemission, inklusive mig själv. Så vad har vi nu för plan? Jo, det finns 2 saker som vi vill satsa med tanke på den här företrädesemissionen. Det är dels det här nya läcktestning som jag har pratat om, men det är också GPX Medical. Läcktestning är så enkelt som att vi har en sensor till som vi kan sälja till samma kund. Så idag säljer vi syrgas, koldioxid. Vi kan lägga till en sensor till. Helt enkelt ökat vår marknad. Så vi har samma kunder men en ny sensor. Vi dubblar därmed vår marknad. Och vi är redan igång med 3 aktörer. Så vi känner en dragkraft från industrin. Och det är därför vi då säger att men det här måste vi satsa på. Men det kräver vissa investeringar. Det kräver vissa investeringar för att få den här sensorn till serieproduktion. Och det är det vi avser att göra. Och vi ser också att vi vill satsa på försäljning och avtalsetablering i det här segmentet också. Så därför satsa på det. I GPX Medical så är det här ett bolag som vi grundade för 2 år sedan. Det är ett tidigt skede men har en fantastisk potential. Och vi har haft ett EU-projekt som har rört sig väldigt väl. Och vi vill därför också bygga vidare på det under en 2-årsperiod ungefär. Och syftet är att utveckla bolaget till ett fristående bolag redo för kliniska studier och egen finansiering. Och det här avser vi göra genom finansiering genom ägarna, alltså Gasporox och Neo. Och med det skulle jag faktiskt vilja lämna över till Sara att få presentera GPX Medical lite kort här och vad status är på GPX Medical. Tack. Tack så mycket, Märta. GPX Medical är ett bolag som verkar inom den medicintekniska industrin. Som redan sagt så har vi ett ägandeskap av Gasporox och Norsk Elektrooptik. Och även här är då Norsk Elektrooptik en teknikpartner. Organisationen består av Märta som vd. Det är jag som teknisk chef och vi är ytterligare 3 stycken ingenjörer varav 2 delas med Gasporox. GPX Medical är ett företag som utvecklar metoder och teknologier för att mäta gas i hålrum i kroppen. Och vi gör detta för huvudsakligen 2 stycken applikationer. Den ena är att monitorera lungorna hos nyfödda bebisar och i den andra är att titta på diagnostik av bihålor vid bihåleinflammation. Men precis som för Gasporox är detta alltså samma laserteknologi som används. För lungorna, många bebisar föds för tidigt och det ökar andelen. Och de har problem med sina lungor och de behandlas. Men monitoreringen och behandlingen sker med skadliga metoder som röntgen. Här finns alltså ett behov för en icke-skadlig, en icke-invasiv övervakning av lungorna hos dessa bebisar. Inom företag så utvecklar vi då ett mätsystem som vi valt kallat Neola Alpha. Det mäter syrekoncentrationen inne i lungan hos de här bebisarna på ett icke-skadligt sätt. Det vill säga att man skickar ljus in genom bröstkorgen och med en detektor. Och en liten andel av det ljuset som går igenom lungorna får då en mätning av gasen. Men detta kan man då använda för att följa upp behandlingar men även för att monitorera bebisarna.
Den andra applikationen har att göra med bihåleinflammation. Och idag är det så att en femtedel av all utskriven antibiotika relaterar till diagnoser baserade på symptom på bihåleinflammation. Och man har då visat i kliniska studier att det är en överförskrivning av antibiotika på 75%. Även här tittar vi på att vi kan utveckla ett instrument för att säkerställa och hjälpa till med diagnosen, ett oberoende instrument för att mäta och se ventilationen i bihålan. Och på sikt så hoppas vi att detta kan minska då antibiotikaförskrivningen. Och som ni alla vet så är det ju så att den globala antibiotikaresistansen är ett av mänsklighetens största hot idag. Potentialen för de här två instrumenten eller applikationerna för lungmonitorering, det är det en stor potential. Det finns väldigt mycket som många bebisar har fötts för tid och det finns ett behov av att kunna hjälpa till att monitorera syresättningen. Och här finns alltså möjlighet för ett ganska högt marknadspris per instrument. Däremot för bihålorna så är det ju siktar man sig inriktar sig på den primära på den primärvården framförallt, där man kan ha ett oberoende instrument för att hjälpa till med diagnostiken. De här applikationerna här har ju forskats fram på Lunds universitet sedan tidigt 2000-tal. Och det finns även patent för att använda den här teknologin för medicintekniska applikationer. Vilket då skyddar användningen mot eventuella konkurrenter för just den här tillämpningen. Om vi tittar framåt, verksamheten, vad vi gör just nu och den närmsta tiden, så är vi, som Märta sa, mitt uppe i det sista året i ett EU-finansierat projekt där vi till hösten kommer att göra en liten klinisk pilotstudie på friska småbarn där vi mäter gasen i lungorna och syresättningen. Vi tittar och utvärderar även möjligheterna för att gå vidare med bihåleapplikationen och de tekniska marknadsmässiga förutsättningarna. Vi bygger en fristående organisation och vi kommer ha samarbete med ledande kliniska opinionsbildare, samarbeta med olika forskningsgrupper och det gör vi redan runt om i världen. Och detta efter potentiella industripartners. Och produkten Neola, vi kommer definiera då exakt vilken applikation vi ska titta på. Så under den här tiden framåt, den närmsta tiden, så ser vi att vi gör vår hemläxa, vi reder ut allt vi behöver göra. Vi vill ju alltså lägga grunden till ett långsiktigt och framgångsrikt medicintekniskt bolag. Så att det blir helt enkelt en värdeskapande period den närmaste tiden. Och med det så lämnar jag över tillbaka ordet till Märta. Sara. Så om vi tittar sammanfattningsvis. Så vi är två bolag i två olika faser. Gasborgs jobbar med förpackningar och befinner oss i en kommersiell fas. Medan GBX Medical är inom medicinsk diagnostik i en utvecklingsfas. Vi har också då valt att ha två olika styrelser. Gasborgs styrelse. Mer fokus på förpackning och marknad i det segmentet. Medan i GBX Medical har vi nu satsat mer på medicinsk teknik, diagnostik. Vi har precis tagit in Lina Boresson och Stefan Dymling med bakgrund på andra medicinsk-tekniska bolag och affärsrådgivare inom Smile Inkubator inom Life Science. Titta lite kort på ekonomin. Utfall 2017. Jag sa vi har ökat omsättningen. Det här är för koncernen. Vi har fortfarande negativt resultat. Men ett ganska lågt operativt kassaflöde. Vi håller gott i pengarna. Och det här är en ganska mer offensiv företrädesemission som vi ser nu. Just för att vi vill satsa i GPX Medical, vi vill satsa på detta med läcktestning. Så summering lite kring att denna företrädesemission, erbjudandet i korthet, det löper nu från 31 maj fram till 19 juni. Teknisk kurs 9,80 och det finns teasers och mer information i vårt bås. Pre-money värdering på cirka knappt 45 miljoner, ganska modest i min värld. Så vad ska vi då använda den här likviden till? Jo, det finns en tydlig plan med att
dela denna mellan Gasporox och GPX Medical. I Gasporox kommer man då bredda sig mot just läcktestning. Medan i GPX Medical så handlar det om att investera i GPX Medical. Och styrelsen har gjort den bedömningen att det finns en period här som är väldigt värdebyggande. Att det är strategiskt att bygga det här bolaget nu under ett par år och lägga grunden till det. Vi ser att det kommer löna sig. Man ska inte glömma också att det kommer in ytterligare kapital där i och med att vi också bara äger 60%. Så kommer det 4 miljoner till. Så inom läcktestning så är det marknadsföring och försäljning, investeringar i produktion och att serieproduktionsanpassa läcksensorn som jag beskrev innan. I GPX Medical så är det bolagsbyggande, en förberedande period för att bygga detta långsiktiga bolag och definiera Neola-produkten och organisationssatsningar. Och vi räknar då att med denna satsning nå fortsätta kraftigt öka omsättningen, nya OEM-avtal, läcksensorn i serieproduktion, förstärkt säljorganisation och positivt rörelseresultat för enskilt kvartal 2019. Det är målen för Gasporox. I GPX Medical så är det ett fristående bolag med egen ledning. Det ska vara redo för att industrialisera produkten Neola som vi då har definierat. Det ska vara redo för de regulatoriska kliniska testerna som det inför och de stora kostnader som det innebär. Och vi ska ge finansiering till och med 2020. Så det här är ju som två separata målbilder för de olika bolagen. Så då vill jag avslutningsvis säga, varför ska man då investera i Gasporox? Jo, vi har en stor marknad som är i tillväxt som vi riktar oss mot. Med en unik teknik och produkt. Med en långsiktig affärsmodell. Vi har starka strategiska ägare och partner. Vi har ett bra patentskydd. Och vi har ett dotterbolag inom medicinteknik med stor potential. Och med det så vill jag tacka för mig. Ja, tack så mycket. Dags för frågestund. Jag tänkte vi kan börja med tillväxt. Om vi börjar med förpackningsdelen då. Snabb intäktstillväxt, ja. Och vi pratade också om kassaflödes positiva enskilt kvartal 2019. Så det är ju redan nästa år ska man kunna säga. Mm. Om du skissar lite på intäktstillväxten, vad ser ni framför er då? Ja, men vi har ju en modell där vi säljer genom avtal. Så vi säljer dels de här projekten och vi säljer vårt mätinstitut. Men det ger liksom mindre, dock ökande intäkter. Men vi ser ju att det är de här volymsavtalen som är de som lyfter det riktigt. Och jag menar, nu levererar vi ett segment och vi är igång med andra segment som vi nu håller på att bygga upp den här modellen. Så vi ser ju stor potential att öka det här. När det gäller konkurrenter, är det traditionella metoder som du visade på här i början av presentationen fortfarande eller dyker det upp några nya med en teknologi som ni känner med något revolutionerande som utmanar? Hur ser det ut? Det finns väl dels liksom konkurrerande tekniker. Vi kommer ju med en teknik och ersätter en annan teknik. Så dels så finns det ju konkurrenter inom det segmentet. Men det finns två aktörer som också jobbar med laser som oss med en stor väsentlig skillnad. De klarar glasförpackningar som är transparenta. Medan vi klarar flexibla förpackningar med tryck. Mycket av de här nya plasterna som kommer och pappersförpackningar och så här. Så det händer ju mycket på förpackningsfronten och här ligger Gasporox i tiden. Så vår teknik ser lite annorlunda ut jämfört med deras. Du svarade ju på en fråga som jag kom på när du sa det du sa precis. Det är just det här med nya förpacknings... material, alltså just plast, det är ju någonting som är väldigt omdiskuterat. Ja, precis. Men där svarade vi egentligen på frågan innan också, att ni tittar på nya förpackningsformer också. Ja, precis. Och det är vi använder samma laserteknik till att lysa genom kroppen. Då förstår ni att för oss om det är kartong eller om det är olika, det klarar vi gå igenom. Ja. Jag brukar säga att gränsen ligger ungefär vid aluminiumfolie. Vi klarar chipspåse när det är sprayad aluminium, men vi klarar inte om det är liksom hela metallburkar. Det klarar vi inte. Okay. Har vi någon publikfråga? Ingenting så här långt. Gå tillbaka lite till emissionen här, de pengarna ni ska ta in. Om vi nu tar den delen som ska gå till Gasporox, alltså förpackningsverksamheten som jag kallar det. Anser ni att de här pengarna nu ska räcka till ni är lönsamma? Så att detta hoppas ni ska vara den sista emissionen som i alla fall tillför pengar till
förpacknings... Det är korrekt. Det är, vi ser ju dock att vi vill satsa nu på den här läcktestningen, så därför har vi tagit in det här kapitalet för att accelerera det vidare. Men vi, styrelsens uppfattning är att med detta ska vi nå till positivt kassaflöde. Mm. Mm. När vi sen tittar på GPX Medical, medicinteknik-delen, där kan man kanske ett lite för tidigt väckt fråga, men den kanske blir ganska självklar någon gång i framtiden här, men det låter som detta är en så kallad avknoppningskandidat, ett bolag som kanske säljs eller kanske sätts på börsen. Hur tänker ni i ett längre perspektiv där? Ja, men vi bygger det utifrån en sådan förutsättning i alla fall, att vi liksom bygger det som ett separat bolag med egen ledning, eget team, egen produkt, egen strategi. Sen exakt i vilken form man gör detta, det kan jag inte gå in närmare på, eller vad man har tänkt där, eller det får nog framtiden utvisa. Men genom att göra det här satsningen så ser vi att man bygger grunden för ett långsiktigt bolag som kan vara separat från Gaspar också. Mm. Säg, har vi någon publikfråga nu? Ingenting? Ja, längst ner, varsågod. Ja. Jag ska försöka sammanfatta frågan. Så det är er produkten kollar jag av slutprodukten i själva produktionen, livsmedelsproduktionen. Men din fråga är om det inte vore bra med en produkt som skulle kunna kolla av produkterna ute i butik, alltså där produkten finns ute hos färdig för att sälja till konsument. Tack. Det jag delar din vision i det här, att det hade väl varit trevligt om när vi också får pris, när vi skannar priset kunde vi också fått att den här kan förbrukas fram tills dess. Så, och jag menar ju att vår teknik är tillämpbar även i affärer och vidare. Men där vi ser att kvalitetskontrollen sker idag, så är det just i fabriker på detta automatiserade sätt. Så jag menar, det är det första steget som jag ser. Och här handlar det ju om att hålla ett visst fokus för att komma in på den marknaden. Men man kan tänka sig i framtidsscenarion där man också börjar titta på mer kanske handhållna enheter etc. Mm. Det var egentligen mer ett påstående än en fråga, men att det du säger är teoretiskt sett så i alla fall skulle affärerna, butikerna kunna skanna av produkterna ute på plats. Och ja. Precis, och då kunna säga den här har varit tät, den har hållit sin gas under tiden, den är fortfarande korrekt etc. Så att, ja, och jag menar när man börjar prata om läkemedel, det är stora segment som vi inte ser. Så att, nu pratar vi om affärer. Jag ser ju också ganska stora innan du injicerar vaccin etc. Så jag menar, tekniken har många möjligheter och det finns liksom potentiella andra marknader, men vi har idag valt en strategi för att initialt där börja få tekniken etablerad på marknaden, men visst att framtiden ligger nog för den skulle jag säga. Mm. Jag tar en avslutande fråga nu alltså, lite snabbt. Vad ser du som den främsta utmaningen framöver om du tittar på de närmsta 12 månaderna? Närmsta 12 månaderna? Närmsta året. Närmsta året med utmaningar? Trump höll jag på att säga, men det är väl mer aktieklimatet i det hela. Men det är mer för företag, inte för världen totalt sett. Utan nej, men för oss så handlar det om att fortsätta den positiv resa som vi redan liksom gör och att den inte bryts. Utan vi har byggt ett jättebra kärnteam och vi har ett bra momentum uppåt. Och jag ser ingen liksom att det ska inte bli så på något sätt, utan det är liksom tuta och köra och fortsätta positiva. Risken skulle väl vara om det tar längre tid än vad liksom vi har prognostiserat. Tuta och köra. Låter bra det. Lycka till. Tack. Tack så mycket.